One-to-one med tjejgaranti. Hänsynslösa brudar som vet vad de vill ha. Helt kravlöst. Prata privat eller i grupp. Fråga vår värdinna, hon hjälper dig. 072 66 66 60. Och det går även bra att slå riktnummer 071. Tjejer ringer 0200 26 66 66. Ett ögonblick. Nu har det hänt igen. Igår krympte Empire State Building och Eiffeltornet. Och vi har just hört från London att Big Ben förvandlats till Lilla Ben. Allt blir tydligen mindre. Ericsson förnekar ryktet om att de har med saken att göra, men bekräftar att de har utvecklat en ny mobiltelefon, Ericsson GF788. Så liten att din värld förändras. En dag fick jag chansen att testa våra produkter på en konsument från staden. Han hade slut på mjölken och det är klart att jag passade på att göra lite reklam. Fler och fler går ju över till ekologiskt. Sortimentet växer så det knakar. Och Arlas ekologiska produkter har blivit en formidabel succé. Jag är inte bara ko, jag är ekologisk också. Därför vet jag hur viktigt det är vad man äter. Ska det vara gräs, ska det vara ekologiskt. Rock and blues selection. Once you've got your hands on it, you won't let go. På onsdag, vi står upp. Yes! Det lever! Åh, oh, det sparkar! Oj, oj, oj! Vill du att jag ska skära av den här? Vad skulle Jesus ha gjort i den här situationen, eller? Nu gör du sex. Med min oavbruten smärta! Det kan jag inte avgöra till. Stå upp! Onsdag klockan 9 här i kanal 5. Hej! Presenteras av Pizza Hut. That's enough. Now I want my chocolate cake. No,